Hej och välkomna till Fig Whip med mig Figgen. Så det är bara Fig just nu för att Whippit han är på jobbet. Men vi behöver er hjälp. Det är många som undrar, kan ni spela det här och det här och det här? Men generellt vill folk att vi spelar andra saker än Minecraft. Och anledningen till att min röst bryter upp och blir så här är att jag precis har vaknat. Det finns en liten länk i beskrivningen till en så kallad straw poll där ni kan rösta om ni vill att vi ska spela andra spel eller inte, om vi bara ska spela Minecraft. Så att det är ni som bestämmer. Och skriv inte i kommentarerna, utan skriv bara då, eller tryck bara på den här straw pollen så vi kan se enkelt. Så jag får tacka så mycket för att ni väljer att titta på oss och tycker det är roligt. Det är inte så jävla roligt nu när jag sitter här själv kanske, men ja. Hur kommer det förändras något annat då om vi börjar spela andra spel? Det blir lite mindre Minecraft. Vi kanske satsar mer på den nyaste nya världen. Vi har inte riktigt diskuterat det. Kanske lite mindre 90GQ. Eller tvärtom, det beror på vad folk önskar. Glöm inte att klicka på länken. Beskrivningen. Hej!